Ny vecka hörni, det är måndag igen, 12 februari närmare bestämt. Och det betyder fotbollskanalen Headlines med mig Elton Eiransson för dagen. Och Fredrik Pavlidis som vanligt. Hur är läget med dig Fredrik? Toppenfint, jag har mycket kul efterskval som ligger här och, efter helgens matcher måste jag säga. Mm. Vi ska börja i England här i programmet då, där Manchester Uniteds mittbackar framförallt får kritik efter förlusten mot Newcastle. Till och med Newcastles lagkapten som vi ser här har varit på och sagt att om inte visste vad de skulle göra med bollen, vilket har föranlett en diskussion kring spelare, backar som kan handskas med bollen, och där ju det ska vara en av Lindelöfs starkaste sidor. Och i kölvattnet av allt detta så har också Manchester Evening News en liten notis idag om hur dålig måste Lindelöf inte vara som inte får spela. Vilket kan ju tyckas elakt, men då just baseras på det. Han har inte spelat sedan nyårsdagen, trots att United har defensiva problem. De skriver att Rojo och Lindelöf är inga perfekta alternativ. Men att Mourinho spenderade ju ändå 31 miljoner pund på Lindelöf och ändå inte verkar vilja spela honom, och så avslutar de med det reser stora frågetecken för hur mycket, eller rätt sagt hur lite förtroende Mourinho har för honom. Ja. Smalling och Jones var det som lirade igår då och gjorde det. Under all kritik får vi väl säga, får se hur det utvecklar sig för Lindelöfs del. En annan svensk landslagsback då får vi säga som får någon liten känga från något håll här på de brittiska öarna. Mycket Lustig. Ja, det som lustigt nog också just har hamnat i rubriken av en ganska märklig anledning. I matchen i lördags var det som när Celtic spelade mot Partick Thistle, så fick han en smäll där, det är alla överens om. Men låg väldigt länge och vred sig. Och detta har retat då en fotbollsexpert som heter Stephen Cragen, som själv har spelat i Partick Thistle, numera fotbollsexpert. Han gick ut på Twitter och skrev då att Lustig är hånfullt sådär, att han är lika modig som alltid, varje tackling på honom ser ut som den skulle göra slut på hans karriär. Tack och lov så återhämtar han sig. Och sen nämner han honom Lustig som att han är modig som en fjäril, ja. I ett annat svar. Och han får medhåll också av en snubbe som heter Tam McManus, som skriver för The Herald bland annat och jobbar med BBC i Skottland. Och han skriver att, om Lustig då, att han gillar att rulla runt och han är modig som en mus jämfört med istället. Men så kommer det någon i försvar här i alla fall då, för Lustigs del. Det är inte vem som helst, Chris Sutton. Chris Sutton, ja, gammal anfallare som vi kanske känner från Premier League, men han har spelat också i Celtic, vilket kanske också förklarar det hela. Han skriver då som vi ser här, oh dear, någon som inte borde twittra efter ett par groggar. Ja. Skriver han till den här Craigen, som också senare svarar någonting i stil med att ja, jag undrar vem det är som har druckit. Så att det finns liksom en fortsättning på det. Han har fått, det är väldigt mycket svar och kommentarer från supporter också i en sån här fråga i alla fall. Men stor snackis i Skottland. Mm. Modig som en fjäril. Vet inte, de känns väl inte direkt fega i för sig kanske sådär. Ja, vi är nog om det, men vi tar oss till Spanien nu och där spelades det en intressant match igår. Barcelona fick bara 0-0 då hemma mot Getafe, och då ställer AS den här rubriken idag då. Mm. Det är målvakten här i Guaita som ju räddade Getafe och räddade poängen, och de menar då att nu ger han kanske ligan nytt liv. Och det här temat går igen väldigt mycket, för nu skiljer det ju bara inom citationstecken 7 poäng mellan Barcelona i ligatäten och Atletico på andra plats. Och då till och med Mundo Deportivo, som ju är en katalansk tidning, de skriver så här då, 4 mars, Barcelona Atletico nästan som en ligafinal. Jag såg också att Alfredo Relaño i AS, han skriver att om Barça förlorar mot Atletico, om Barça förlorar mot Real Madrid, då är det bara en poäng som skiljer. Och om Barça kan tappa poäng mot Getafe, ja, och så punkt, punkt, punkt. Mm. Det är väldigt många om
Men det här det har blivit en snackis idag i alla fall kring hur de, om de fixar det här nu. Det har blivit lite liv. Jag tror alla vill ha lite, att det blåses lite liv i ligan också. Mm. Och vad tror folk då? Det här är en Madrid-baserad tidning, ska vi säga, som ställer den här frågan ju. Den är i Marca där, och det är ju just det där, kan då liksom Atletico utmana och vinna ligan. Och det är helt jämnt som vi ser i omröstningen. Och då är det bra att du poängterar att det är en Madrid-tidning också, för det påverkar säkert. Men det är intressant just att både den katalanska och Madrid-pressen tar upp det som att det är, som att det är nu lite nytt liv i ligan. För att man vill ju ha det, man vill ju ha någon form av kamp om titeln, men alla är ju ganska medvetna om att det ska ju extremt mycket till att Barcelona skulle tappa det här. De har för övrigt både Atletico och Real på hemmaplan. Mm. Vi får väl se hur det går där sedermera i den spanska ligan. Lite grann apropå Barcelona då, ska vi ändå ta och byta land. Italien här, tiki-taka, Napoli. Imponerad, ser jag. Ja, och den Barcelona-referensen går ju inte att ta miste på. Det är Corriere dello Sport som gör det till ett tema idag, till och med, där de skriver om Barcelona som Italiens, eller Napoli som Italiens Barcelona. Och så jämför de då och säger då att påminner om det i form av bollinnehav och dribblingar och uppvisning eller show då. Så skriver de då att de Sarris lag allt mer likt de spanska fenomenen. Vilket jag kan tycka på sitt sätt är nästan en lite förminskande av Napoli. Ja. Som väl har liksom sin egen grej och gör så. De behöver inte jämföras med någon annan klubb. Och samtidigt har de ju inte vunnit någon titel ännu. Men de har ju, jag tycker det, de förtjänar att vara Napoli bara egentligen. Ja, just. Och du har fallit för det här laget, vad förstår jag. Det var ett av målen framförallt i storsegern mot Lazio som du uppmärksammade lite grann i dina egna kanaler. Ja, jag tyckte de gjorde ju ett fantastiskt mål när som var så typiskt Napoli också, som de bröt bollen och sen spelade sig fram till, lekte sig fram till ett mål då mot Lazio. Det var otroligt fint och väldigt talande för det Napoli som är liksom mångdimensionellt på det sättet. De kämpar som djur och från en Mourinho-referens idag, och de spelar otroligt snabbt tekniskt spel också. 4-1 seger mot Lazio i helgen och en poängsledning i Serie A före Juventus. Vi ska ta oss tillbaka till England här avslutningsvis. Manchester City ångar ju på där, och Pep Guardiola lyfter fram Kevin De Bruyne som en kandidat till Ballon d'Or, eller hur? Ja, så är det ju, och det flyter ju bra in. Det här är en diskussion vi har emellanåt, vem ska axla Messi och Cristiano Ronaldos mantel och vinna Ballon d'Or? Vi har ju haft Neymar i en självklar tanke, Mbappé har ju du pratats också om till exempel, och nu finns det ju anledning att uppmärksamma De Bruyne, som du så fint, du uttalar bättre än jag har fortfarande, lever kvar i någon konstig variant här med uttalet. Ja, De Bruyne, men sa jag också i början, sen så nu ändrade jag bara till De Bruyne, jag vet inte. Ja, men jag tror att det är rätt dessutom, men vi kan väl lyssna på Guardiola och apropå just det här. Vi gör det. When you see Kevin De Bruyne playing the way he has today, the way he has all season, I mean, you always take it for granted when he does these things. Is he at a level now to be challenging for the Ballon d'Or? No doubt. It's not one game. It's all the season, every 3 days playing that way. Every 3 games. So, but he knows, and everybody knows, to be there, you have to win titles and titles and titles, especially one. So we've done it. But the way he played, it's difficult to find one in Europe, säger han absolut. Precis. Och lite intressant statistik har du hittat här också. Passar bra in idag. Times som har tagit fram det, att han är, har
efter helgen blivit assistkung sen han då började spela för Werder Bremen, så har han nu gått om då Lionel Messi som är med flest målpass sen, vad är det, 2010 då tror jag. Eller 2012 är det kanske. 2012 ska det vara. Och han, det är ju ett intressant namn nu det. Han glöms lite bort. Han är ju kanske inte lika framträdande på det sätt som Neymar har varit. Och inte lika omskriven på det sätt. Men han levererar ju verkligen varje vecka. Men han har en poäng här. Det är de stora titlarna som gäller. Guardiola pratar om Champions League. Man bör väl nämna i sammanhanget det här året också, om det ska bli aktuellt, så finns det ju en VM-titel som kommer att spela in där också kring vem som ska få Ballon d'Or säkert. Men helt klart ett namn som ska nämnas i den där diskussionen framöver. Vi tar och rundar av dagens headlines, veckans första. Vi blickar fram såklart också mot en Champions League-vecka. Åttondelsfinalerna drar igång här i dagarna, så vi får väl anledning att återkomma till det rimligtvis. Nu tar vi helt enkelt och tackar för idag. Ha det bra. Hej.